just det. Hej, hej. Det här är Janne Westerlund och Jakob Ökvist. Titta in i kameran. Jakob, är du... Titta in i kameran. Jakob Ökvist. Exakt, lite respekt för tv-mediet. Vi är här på Södra Sällskapet varje onsdag. Och vad händer det här? Folk tar kort på oss med sina iPhones. Eller filmer. Fokus på tv. Ja, det här är alltså Södra Sällskapet. Det är sagt. Stockholm Comedy Club. Stand-up varje onsdag, 20.00. Jag har sagt allt det här, men vilka kommer? Du har ju, vad heter han? Jakob Ökvist. Nej, det var jag. Det är Stilund, det är du. Ja. Behövs det fler? Al Pitcher, herregud. Sinat Bilzade, Fernando Fuentes, Järveden. Thomas Järveden, Johan Glans flickvän. Exakt. Så att det händer ju grejer här. Varje onsdag, det enda stället du behöver komma ihåg att vara på. Mm. Gå in på stockholmcomedyclub.com för senaste nytt. Vill du säga något mer? Fred på jorden.